Bonde söker fru Sigrid längtar efter kärleken och en partner att dela sitt liv med. I veckans program berättar hon att hon håller på att tyna bort utan en partner. Längtan har funnits med hästbonden hela livet och hennes förebilder är föräldrarna som gick bort hastigt i cancer. I programmet berättar hon om sin förhoppning att hon ska dela livet med någon av de brevskrivare som flyttat in på Sigrids gård i Hälsingland. Sigrid Bergåkra skilde sig för sex år sedan från sin man som är pappan till hennes tre döttrar. Hon träffade därefter en ny pojkvän som bor i södra Europa. Paret levde som särbos i några år men för två år sedan tog det slut med pojkvännen. Därefter följde en tuff period som singel för Sigrid Bergåkra. Det var en kollega som anmälde Sigrid till TV4-programmet efter att ha hört henne klaga på ensamheten.